Ja, jag kan inte se det. Åh, jag är så rädd att de ska gå sönder. Igen. Vänta. Där. Nu får de för man ska hela telefonen. Titta på mig. Det är på mig där. Han också. Säg. Så måste lägga mobilen någonstans. Du får kasta på mig nu. Ja, så är det då. Okej. Vänta. Är det regna? Nej, ska hit! Nej! Åh, så dålig du är! Du har väldigt kul alltså. Nej, du får inte kasta på dig! Du ska kasta på mig! Ja. Okej. Inte hopp! Ja, men vad fan, det går inte att kasta på henne. Jag har för hård mage. Jag vet vad jag ska göra. Men vad fan! Fan vad katt! Det går ju fan inte att kasta på Vad dig. gör du? Okej, nu. Men alltså det går inte mycket där. Ja, du. Ja, Nu är det fucking omöjligt. Jag har avslut. Gick! Jag vet.